Sofia på Extas och Tantric Kink. Idag ska jag bjuda er på det mest fantastiska med den tantriska sexualiteten. Man pratar ofta om energiorgasmer och många förstår inte ens vad det är för någonting. Men jag ska faktiskt guida dig igenom hur du själv kan träna på att bygga upp en energiorgasm i dig själv, helt utan partner. För det är ju faktiskt så mycket av tantrisk sex handlar om. Att man lär känna sig själv och sin egen kropp. Så lägg dig ner på golvet eller på en yogamatta. Det ska vara ett hårt underlag för du ska ha kontakt med golvet. Ta några djupa andetag. Känn dig själv till rätta. Och landa i din kropp. Det ska vara lugna andetag. Och sen ökar du intensiteten efter en stund med andningen. Och drar riktigt djupa andetag in genom näsan och ut genom munnen. Och det kan gärna komma ett litet ljud på utandningen. Men det är inte ett måste. Krångla inte till det. Det ska inte vara svårt. Och den här övningen kan upplevas som lite krånglig i början, så du behöver träna. När du har känt dig till rätta där på mattan, kanske gnuggar du rumpan lite mot golvet för att verkligen känna att där är ländryggen, där är bäckenet, där är könet. Så känn in dig själv. Och andas. Sen drar du upp knäna och sätter fötterna i golvet. Så du har liksom 90 graders vinkel i princip på benen ner mot golvet. Liksom, så att du känner stöd. Och så börjar du lite grann gunga med bäckenet. Så du andas in och spänner ländryggen och andas ut. Och då kan du faktiskt kontakta bäckenet, könet eller det så kallade första chakrat som man hittar vid perineum. Som är bakom kulorna på herrar och framför anus och i mellangården på tjejer. Eller egentligen hela det vaginala området. Där pratar mästarna om var det egentligen finns någonstans. Så du andas in och spänner ländryggen och andas ut. Och andas in och ut. Och så ska vi lägga på en grej här nu och det är att vi ska börja vifta med benen. Som en fjäril viftar med vingarna. Så du andas in och för ut knäna. Fortfarande har fötterna i golvet. Och andas ut. Och andas in. Och andas ut. Och samma här. Att du försöker få till spänningen på utandningen. I ländryggen. Och i bäckenet på utandningen. Det är knepigt. Det ska inte vara lätt i början. Andas in och ut. Och här kan du ligga en liten stund och få till det här och andas innan du går vidare med nästa steg. Och det är nu vi ska börja leka med energierna i kroppen. Och då pratar man om energicentra, men jag pratar inte om det. Utan när du andas in så tar du in energin i perineum. Och sen andas ut genom magen, ditt så kallade harra om du har gjort qigong eller tai chi. Ungefär nedanför naven har du ditt andra chakra. Så du andas in genom perineum och ut genom det andra chakrat. Och i andra chakrat, i ditt harra, så blir det som en eld. Som du kan föreställa dig att det är varmt. Så du andas in och ut. Och så här cirkulerar du ditt andetag och riktar andetaget med hjälp av tanken till det här området. Så du andas in och ut. In och ut. Och det här energin och elden som finns i din kropp kan vara den sexuella energin. Men det kan också vara energi som du plockar upp från universum, från moder jord. Med hjälp av ditt första chakra, med hjälp av ditt bäcken som du har. Och bara drar upp. Energin. Och du fortsätter att göra den så kallade fjärilsövningen. Så in och ut med benen. Och så andas du in. Och så andas du ut.
Och så ska vi koppla på hjärtat. Så nu andas du in genom magen och ut genom hjärtat. Och gör en cirkulär andning genom det andra chakrat och ut genom det fjärde som är hjärtchakrat. Så den här elden och energin som har samlats i din mage, i ditt bäcken. Just nu i början tror jag inte att du har exakt full koll och kan rikta uppmärksamheten perfekt, men du kan träna. Och du gör din fjärilsövning. Så in och ut. Och in och ut. Så in genom magen och ut genom hjärtat. Det är ju faktiskt ett sätt att sprida energi till världen. Sprida energin ut. Kärleken. Och så ska vi gå vidare. Så tar vi energin från hjärtat och upp till halsen. Ofta när man ska försöka arbeta med halsens energi så kan det komma ett ljud. Och är det sexuell energi så kanske det är njutningsljud, vad vet jag. Eller så kanske det kommer ett skrik. Eller glädje. Låt det komma som kommer. Försök att inte spänna dig när du riktar uppmärksamheten och energin, utan bara andas på och låt det flöda i kroppen. Det här är ett sätt att öppna upp alla dina chakran. Och när vi har cirkulerat hjärta till hals så fortsätter vi att ta det från halsen upp i pannan. Där vi har vårt sjätte chakra. Och har vi cirkulation nu? Så kan det vara så att energin vill pocka på och öppna upp sig ända upp i hjässan, upp i kronchakrat. Och känns det ingenting så gör det ingenting, det är helt okej. Okay. Men det kan vara så att energin bara vill upp, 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 upp och ut. Och upp, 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 upp i kroppen och ut. Och släpp fram det, låt det bara få flöda. Kanske upplever du just nu din första energiorgasm, det vill säga... Man kan orgasmera utan partner. Det tycker jag själv är det häftigaste av alltihopa. Så låt energin bara få flöda genom kroppen. Och släpp taget och släpp fram det som du själv vill ska komma fram. Och andas. Kom ihåg att andas. Och kom ihåg och gör din fjärilsövning med benen. Ut och in. Tack för idag. Hoppas du hade kul.